Hon är död. Jag måste hem. Det kunde jag vara. Jag visste någon sån här hotshot advokat i Stockholm. Växte upp med sin farmor utanför Kiruna. Mamman tog liv av sig. Rebecka? Hon är här och rotar runt. Vad håller du på med? Vi måste gå till polisen. Tänk om någon kommer efter mig. Någon måste ha flyttat kroppen. Det betyder att Mildred har blivit mördad. Ta det lilla lugna nu. Jag har hittat ett mord till.